Your sign. Varför ringde du inte? Ingen lomma, ingen telefon. Se. När han kallar dig dum så är det inte meningen att ska ta det som en utfordring. Ta det med ro. Jag kan fixa detta. Kan du? Fargen matchar inte. Ja, okej, okay, men neglen är hel. Karmen? Ja, det hoppas jag. Jenter. Jag tror vi har en vinnare. Att den kvaliteten jag förväntat. Men vi har sparat det bästa till sist. Icke värst, jenter. Icke värst. Ikke ta det personlig. Du ser mye bedre ut. Hva tror du kommer til å skje nå? Skriv hva du tror i kommentarene. Ikke glem å trykke like og subscribe.